Ja, hallå. Jag tänkte ha en lista med en kändis här hemma hos mig idag. Så jag tänkte om han skulle få komma och visa sig. Om han vill, vi får se. En liten en. Kung. Enligt vissa. Lipsil, enligt andra. Jag är ganska trött. Jag skulle försöka sova, men det gick inte så bra. Nu ska vi se. Vad är det då? Pippen. Hej! Kom här, ska du vara med i tv? Ja, kom, ska du vara med i tv? Kom här. Där har vi lilla Arthur. Vi ser du med i tv? Oj, jag tror inte de är ner i grabben. Så, på bordet får man egentligen inte vara. Nej, vem är det? Oh, det är en pool där, ska vi se. Har vi gott, gott här? Har vi gott, gott? Ska vi se vad det kan vara? Oj, vad roligt och spännande. Oj, har vi gott, gott här? Oj. Mm. Man har det bra. Stå på bordet, stå på gott, gott. Oj, att jag ska inte ramla ner så har jag ju. Upp med det. Så, så. Kan du få ett utställningspool? Kan du se? Nej. Åh, fy fan, det luktar akvariefiskmat. Då ska vi se. Här har vi, titta, ska vi se. Nu får du vara fin för kameran, ser du? Så. Där. Här, den är mig. Nu ska vi se. Arthur heter jag. Där. Här kommer en till. Ska se. Där. Oj. Arthur heter jag. Godis. Då ska vi se. Ja, då ska vi göra nu då. Det är den minsta poolen någonsin. För det är den minsta poolen någonsin. Ja, jag vet. Det var pinsamt. Ska du ha lite mer godis? Ja, inte den nu. Nej, Arthur. Nu ska jag visa ett trix här. Sitt. Ah, duktig pudel. Duktig kille. Var det en stor bit? Ja. Nej, nu får vi gå ut och kissa. Tack och hej.